mycket önskningar om att göra lätta sminkningar till balen som inte heller kostar så mycket. Så idag har jag gjort en makeup som jag tycker är superfin. Jättefint i blå ögon, bruna ögon, gröna ögon. Till de flesta färgerna på klänningen också faktiskt. Och den här är en jättebra balsminkning, tärnesminkning, brudsminkning, festsminkning. Passar lite det här och var helt enkelt. Så det du kommer behöva är en till två ögonskuggor. Gärna skimriga ögonskuggor då de blir jättefina ensamma. En ljus kajal, en eyeliner, lösögonfransar och mascara. Så vill ni veta hur man gör den här sminkningen så är det bara att hänga med. Det första du behöver är en ögonskugga som är lite skimrig. Och skimriga ögonskuggor är så bra för de kan man oftast använda helt ensamma och de blir jättefina på locket. Jag kommer använda den här skuggan från Tikkei som heter Magnolia som är lite lätt rosa i färgen. Om man inte vill ha någonting rosa så kan jag rekommendera denna ögonskugga som heter Hush. Det här är inget måste men det blir lite finare om man har en brun skugga som man kan blanda in i sin rosa eller aprikosskugga för att skapa lite djup. Jag kommer använda Tikkeis Mocha idag men du kan använda vilken brun skugga som helst. Oftast har man ju en brun skugga hemma redan. För att ögonskuggorna ska hålla en hel dag så bör man ha en primer under ögonskuggan. Idag använder jag Lumenes Eyeshadow Base. Och det enda du behöver göra nu är faktiskt att packa på ögonskugga på locket. Börja med att trycka fast den på mitten av locket och ut mot kanterna och upp till globlinjen. Och när du kommer upp till globlinjen så drar du försiktigt borsten på kanten och då sprider sig kanten utåt och den blir mjuk och fin. Och det som är så bra med just de här ljusa, lite skimriga skuggorna är att de är mycket lättare att arbeta med. Desto mörkare skugga, desto svårare är det att få det uttonat och fint. Sen kan du gå på med mer ögonskugga om du vill få ett starkare resultat. Med en del ögonskuggor så funkar det faktiskt att applicera med en lite fuktad pensel. Och det du gör är att du sprayar lite lätt på borsten och sen droppar du den i din ögonskugga. Och resultatet brukar ge mer metalliska och lite färgstarkare skuggor. Och det funkar jättebra till de här Tikkei minerallösa skuggorna. Och sen applicerar du också samma ögonskugga på undersidan av ögat. Fokusera på ytterkanten och tona den lite lätt inåt. Se till så att ögonskuggan går ihop på över- och undersidan i ytterkanten. När man har de här glansiga, skimriga skuggorna så behöver man faktiskt inte mer än en. Men om man vill skapa lite mer djup och lite mer liv i din ögonsminkning så kan du blanda in lite brunt. Jag använder Tikkeis Mocha och på en lite fluffigare borste. Och den här kommer jag bara lägga pyttelite lite lätt i ytterkanten och lite lätt upp i globlinjen. Och det här är bara till för att skapa lite mer djup. Och det är ingenting som man måste göra men det kan ge intrycket av en lite djupare, lite mer livfull sminkning. Så fokusera på ytterkanten, lite lätt in på locket. Och lite lätt upp in i globlinjens ytterkant. Ta det väldigt lätt med ögonskugga på borsten och ha en bra fluffig borste så är det här jättelätt att göra. Använd en ljus kajal på vattenlinjen för att få ögonen att se lite fräschare och större ut. Man ser också piggare ut om man använder en ljus kajal på vattenlinjen. Min favorit är den här från Isadora som heter 56 Blonde och den är inte vit utan den är mer lite svagt beigegul vilket gör att den neutraliserar och tar bort röda toner. Men som ni ser när man applicerar den på vattenlinjen så ser den inte alls gul ut. Köper man den här beigea kajalen så kan man faktiskt använda den mer än så. Man kan också använda den som highlighter under brynet. Var noga med bara att tona ut så att man inte får några skarpa kanter. Måla sedan en eyeliner. Min favorit är Maybellines Master Graphic som jag tycker är superlätt att måla med. Måla genom att följa fransraden och din naturliga form och ta stöd från dina egna fransar när du målar så att du inte målar helt på frihand. Finjustera vingen genom att använda toppen av eyelinerborsten.
efter att du har målat eyeliner så kan du fästa lösögonfransar. Lösögonfransar från Depend eller Ardell är billiga och lätta att fästa. Och har du inte fäst lösögonfransar förut så kommer jag länka en guide under det här klippet till lösögonfransar för nybörjare. Och det är faktiskt inte så svårt som man kan tro att fästa lösögonfransar. Mascara. Jag applicerar alltid mascara efter att ha satt på lösögonfransarna för då blandas de ihop bättre och smälter in i varandra. Men vänta alltid med att applicera mascara tills limmet har torkat helt. Och lösögonfransar är verkligen perfekt om man vill skapa lite effekt utan att använda mycket ögonsmink. Så lätt är det faktiskt att skapa en lätt, snygg och billig ögonmakeup för kanske balen, studenten, festen, bröllopet, tärnan. Ja, lite allt möjligt passar den här till faktiskt. Hoppas att ni gillar den här makeupen och det var allt för idag. Hejdå!